Det är dag två. Och idag har jag en liten fusklapp. Det är så att ni önskade bland annat att få veta lite saker om mig som ni förmodligen inte vet. Några saker vet ni säkert. Jag hoppas att ni inte vet allt, men det tror jag inte. Jag är vänsterhänt. Och när folk säger att de är vänsterhänta så blir jag så här: åh, det tycker jag. Jag vet inte varför. Jag tycker om högerhänta också, det är inte så jag menar, men... jag är vänsterhänt i alla fall. Är helt handikappad på högerhanden. Kan inte göra någonting. Men det är kul. Jag tycker om... Eller jag tycker det är skönt att vara ensam. Jag är så här en ensam person som trivs bra i mitt eget sällskap. Vad hemskt det är. Jag älskar mina vänner och min familj. Men att vara själv en kväll är ganska skönt tycker jag. Jag är skitsur över att jag inte kan sjunga. Jag önskar verkligen att jag hade den talangen i livet. Då skulle jag... gör någonting bra med det. Det låter som en kråka som har svalt någonting. Läskigt. Så det skiter vi. Jag har haft förhållanden typ nonstop sedan jag var 14. Jag har till och med varit förlovad. Hur sjukt är det? När jag var 15. Det här förhållandet höll i typ 3-4 år. Så det var ju ändå trevligt att vara förlovat, men det var lite konstigt kanske. Jag har försökt vara singel, men det går inte så bra för mig. Hittar alltid någon som jag tycker om. Kanske till och med nu. De flesta vet väl att jag får bi för att spy. Och nu pratar inte jag om att jag tycker att det är obehagligt, utan nu pratar jag om att här är att dö, här är att spy. Och jag väljer 10 gånger av 10 att dö för att spy, ungefär. Så illa är det. Det är det jobbigaste, sjukaste, värsta som finns i hela livet. Jag har till och med varit hos en hypnotisör för att försöka få bort det. Det är bra nu för att nu tar jag mig utanför dörren, jag kan ta i handtag och jag tvättar inte mina händer lika frenetiskt som jag gjorde förut, men jag gör det fortfarande. Smutsiga händer är typ det värsta jag vet, förutom att spira. Hatar smutsiga händer. Rena händer ska man ha, annars får man inte ha med. Så är det tyvärr, jag är ett sjukhuvud. När jag sover så sover jag med 4 kuddar, minst. Jag måste ha 4 kuddar, jag måste ha en mellan benen, jag måste krama en, jag måste ha en under huvudet och jag måste ha en under armen. Fattar ni nu? Jag måste ha många kuddar, annars kan jag inte sova. Jag sover fortfarande med mitt gosedjur, som jag har gjort nu. Sen jag var liten, han är typ min bästa vän och vet alla mina mörkaste hemligheter. Jag har inte tagit körkort än, för att jag är för rädd helt enkelt. Jag vet inte varför, men jag är alldeles för klantig för och för ouppmärksam för att befinna mig i trafiken. Sock, vad är det? Så, det skulle typ vara en livsfara för andra om jag tog körkort. Så illa är det. Eller skulle det bli min död typ. Jag har insett sen jag flyttade in till stan att jag verkligen är en stadsmänniska och trivs så sjukt bra här, nära till allt och på Söder i Stockholm. Jag vill flytta till USA. That's my dream. Och förmodligen kommer väl den att slå in snart. Jag är väldigt stökig. Ni ska se hur det ser ut i min lägenhet. Det är kaos. Ena dagen städar jag, andra dagen är kaos igen. Jag vet inte hur jag lyckas. Det är så sjukt. Jag är typ världens stökigaste och sunkigaste människa verkligen hemma. Det är så konstigt. Jag är typ svartsjuk, så inåt bomben, kan man säga det. Skitdumt, och jag jobbar på det. Jag tror på allt. Men ni vet ni om ni läste Devote-intervjun. Jag tror på zombies, spöken, vampyrer, varulvar, rymdvarelser. You name it, jag tror på det. Jag tror att mina gosedjur lever. Jag tror såhär Toy Story. Jag tror att leksakerna lever. Men det är i och för sig bra, för då känns det inte som att de är lika ensamma. Jag är skitbra på att komma ihåg låttexter, så att det hade varit ännu bättre om jag kunde sjunga, men nej, det kan jag inte. Jag är superduper grym på att baka kladdkaka. Det blir seriöst den bästa kladdkakan jag ätit i hela livet. Jag gör av med mest pengar varje månad på mat. Tråkigt men sant, jag lägger ner så sjukt mycket pengar på mat. Jag flyttade hemifrån när jag var 16, så att jag har nästan bott hemifrån i 8 år. Jag är så gammal. Jag bodde i Uppsala 4 av de åren, där jag gick gymnasiet. Jag bor i Stockholm. Jag kommer ifrån Ljusdal som är en liten håla i Hälsingland. Jag älskar lukten av kokos och du vet såna här godisbilar med Ferrari, alltså såna här röda Ferrari-bilar. Åh, de luktar så jävla gott! De luktar så gott, jag älskar den lukten. Jag skulle kunna sitta och lukta på dem här, fast jag äter dem helst. Jag hatar keso för att det är så här klump. Har ni smakat keso? Nej, det är jätteäckligt. Jag är rädd för att bli gammal. Ibland när jag ser gamla människor på stan kan jag få ångest över att jag vet att jag kommer bli gammal. Jag kan de flesta avsnitten av serien Vänner utantill. Många gånger har jag sett dem och jag tröttnar aldrig. Det är den bästa serien man kan se någonsin.
Jag är en nattmänniska. Jag drömmer ofta mardrömmar. Jag har spelat innebandy i typ 10 år. Det är också något av det bästa jag gjort. Jag har spelat golf. Salonggolf. Nej, men jag har spelat golf i alla fall. Jag blev aldrig bättre, då därför jag slutade. Jag äter helst frukost till alla måltider. Mackor till frukost, mackor till lunch, mackor till middag. Nu gör jag inte det längre i och för sig, för att jag mådde inte så bra av det. Men helst av allt skulle jag göra det. Och mellanmål lite så här godis och grej. Jag har aldrig brutit någonting. Det är för att jag var väldigt feg när jag var liten. Alla andra så här klättrade på klätterställningar och stod där i mitt hörn och bara, nej, jag vågar inte. Och nej, och nej, och nej. Ah, nu råkar jag typ radera allt jag skulle skriva, eller allt jag tänkte säga. Jag gillar lukten av kaffe, men jag hatar smaken. Det är så äckligt med kaffe. Det är så jäkla äckligt. Och det är något som är ännu värre nästan. Det är kolsyrat vatten. Vem kan dricka kolsyrat vatten? Det bara sprakar i hela munnen och smakar så jättekonstigt. Det är för mycket bubblor så det blir så här. Nej, det går inte. Så äckligt. Rosa är min favoritfärg. Men det är kanske uppenbart. Sen gillar jag turkost och lila. Och ja, vad gillar jag mer? Jag är jättebra på att komma ihåg telefonnummer. Jag kan så här mina kompisar från i lågstadiets hemtelefonnummer utan till fortfarande, det är jättekonstigt. Jag gick ut med fantastiskt bra betyg i högstadiet. Jag hade nästan fullt i allt. Jag var så jäkla grym i skolan när jag gick i högstadiet. Ja. Sen när jag gick i gymnasiet så vet jag inte riktigt vad som hände. Då gick jag ut med typ de sämsta betygen man kan ha i livet. Jag har jobbat på McDonald's i Forumgallerian i Uppsala. Ni Uppsala-bor vet säkert vart det ligger. Jag jobbade där ett år. En dag fick jag åka ambulans därifrån. För att jag bara kollapsade. Och därför slutade jag också på McDonald's. Så efter min lilla ambulanstur där så fick det vara nog. Jag tror att det var 2009 så representerade jag Sverige som modell i en tävling som heter World Championships of Performing Arts. Det gick inte så jättebra för mig, men det var mer för att jag insåg nog där att modellkarriären inte var någonting för mig. Alltså det är en sån hemsk värld att vara i, så att jag vill inte beblanda mig i den. Så, jag vill inte beblanda mig i den världen. Jag gillade inte den helt enkelt. Jag är 173 cm lång, kort, whatever, vad ni får bestämma. Jag har någon form av skofetisch och älskar skor. Och jag har jackfetisch, jag älskar jackor också. Jag hatar koriander. Vad är det för något? Vem kryddar någonting med koriander? Det är så vidrigt. Nu kom posten. Jag gillar inte att få uppmärksamhet. Och det kanske inte märks med tanke på det mitt yrke idag, men det är sant. Jag har alltid kommit bättre överens med killar än vad jag är med tjejer. Jag vet inte varför, det är för att jag tycker att killar är ganska mycket lättare att förstå de flesta gångerna. Tjejer, de är så elaka och ja. Jag vann årets bloggstar 2012 i Veckorevyns Blog Awards. Innan jag piercade tungan så kunde jag ju faktiskt nå upp till nästippen. Har jag för mig, eller så har jag drömt det. Nu är jag så jävla långt ifrån, men nej. Som ni märker så svär jag sjukt mycket också, det är så konstigt. Ibland tror jag typ att jag är Ally McBeal, har ni sett det? För att i mitt huvud så spelas det också upp musik och så scener ibland. Det var en gång. Jag tänkte att jag skulle komma ihåg. Vad ska jag komma ihåg? Det här är 50 saker ni kanske inte visste om mig. Eller så visste ni allt och då var det här skittråkigt att kolla på. Sorry.